Äntligen hade det blivit lite mildare. Nu är jag nästan på noll. I flera dagar hade gubben Pettersson tänkt gå till affären och handla. Men det hade varit så kallt så han hade nästan inte kunnat sticka näsan utanför dörren. Nu var det dagen före julafton och det fanns nästan inte en matbit i huset. Idag var det verkligen sista chansen att köpa hem julmat och hugga gran och baka pepparkakor och göra allt annat som skulle ordnas inför julen. Pettersson! Pettersson! Katten Findus hade just letat fram julgransfoten. Nu stod han vid ytterdörren med nosen i dörrspringan och väntade på att gubben skulle öppna. Pettersson! Kom nu så går vi och hugger granen! Redan för flera veckor sedan hade de varit ute i skogen och sett ut en liten fin julgran. Men det var en bit att gå. Vi får göra det sedan. Vi måste till affären först och handla julmat. Men allra först ska jag skotta undan lite snö. De gick ut. Och Pettersson skottade gångar till hönshuset och snickarboden och utedasset och veboden. Jag tror vi går och hämtar lite granris också och lägger på trappen när vi ändå håller på. Ska du med, Findus? Ja! Då vill jag åka! Katten var redan framme vid veboden. Där yxan och kälken fanns. Med katten på släp pulsade Pettersson upp för backen bakom snickarboden. Han högg lite granris här och var och la på kälken. När den var full gick de tillbaka ner för backen igen. Men rätt som det var halkade Pettersson på en sten. Och kälken flög framåt och träffade gubben mitt i knävecket. Så han satte sig i granrishögen och kälken fick fart ner för backen och åkte i full fart rakt in i stengärdsgården och välte. Katten jublade och skrek. Ja, bravo Pettersson, bravo! En gång till, en gång till! Men gubben såg inte alls ut som om han tyckte det var roligt. Han stönade och jämrade sig medan han kravlade sig upp ur snön. Sicket elände. Där gjorde jag mig illa ordentligt. Jag kan inte stödja på foten. Och det, aj, det var det jädrigaste. Förbunkade satans gespekatrisse sakramenskade ända in i glödhetaste situar. Han svor och gnällde om vartannat. Så katten visste inte vad han skulle göra. Du får inte svära dagen före julafton. Det var allt Findus kom på att säga. Pettersson lyckades släpa sig in i köket där han satte sig på en stol och undersökte foten. Det var ju en olycka det här. Hoppas det går över innan affären stänger så vi hinner handla julmat. Och vi som hade så mycket att göra. Hugga gran och skura köksgolvet och... Ja! Det vill jag göra! I nästa ögonblick hade han rotat fram skurhinken och borsten. Nej. Gubben tvekade, för han kom ihåg hur det var förra gången. Ja, låt gå för den här gången då. Men då får du lova att torka upp efter dig ordentligt. Ja då! Mycket! Vatten. Pettersson hällde upp varmt vatten från grytan på spisen och la i en klick såpa. Vänta nu tills jag har hunnit undan. Hej. Pettersson hoppade så snabbt han kunde upp i kökssoffan. Knappt hade han hunnit få upp båda fötterna förrän vattnet kom farande över hela golvet. Thank you.
Findus hade sparkat om kull hinken och med skurborsten som surfingbräda åkte han iväg över köksfjärden. Han var en mästare på skurborstesurfing. Han åkte på ett ben och på framtassarna och zigzaggade mellan stolsbenen så det gick svallvågor ända bort till köksdörren. Efter 5 minuter var han helt slut. Nu är jag klar. Findus sjönk ihop på en stol. Nej du, gubbe lille, det är precis vad du inte är. Den här gången måste du torka upp efter dig också. För det kan inte jag med den här foten. Du kan väl ligga på knä. Jag är ju så trött. Jag är ju bara en liten katt. Jag ska försöka tycka synd om dig. Hela tiden. Trasan hänger under diskbänken. När du är klar ska vi baka pepparkakor. Det hade redan börjat skymma när Findus dängde skurtrasan i golvet och hoppade upp på bordet. Nu är jag klar! Findus skrek, för Petsson hade nästan somnat på soffan. Vakna, gubbe! Nu ska vi baka pepparkakor! De hade gjort en omgång pepparkakor för en vecka sedan. De var redan slut, men hälften av degen var kvar i skafferiet. Trodde Petsson. Men när han tittade i skålen låg där bara en liten klump. Det var väldigt vad den har krympt. Ja, det är konstigt med degar. De försvinner bara. Det kanske har varit någon katt här och ätit av den. Kanske det nu. Eller någon gubbe kanske. Kanske det är du. Petsson kavlade i alla fall ut det lilla som var kvar. Findus tryckte ut kakorna och åt upp det som blev emellan. Det räckte till nästan en plåt. Sen drack de kaffe och åt pepparkakorna. Tysta satt de och såg sina spegelbilder i fönstret mot mörkret utanför. Ja. Det kan bli så där tyst när någonting inte blir som man hade tänkt. Så här dagen före julafton brukade de alltid ha det så trevligt med allt som skulle ordnas inför julen. Baka och laga mat och göra det fint. Och nu kunde de bara sitta här och vänta på att det onda i foten skulle gå över. Det verkar inte som vi kan ta oss till affären idag. Och imorgon är det stängt. Vi får nog vara utan julmat. Vad säger du, gubbe? Ingen julmat. Ingen gröt. Ingen skinka. Ingen lutfisk. Inte ens små, små prinskorvar. Det ser inte så ut. Men det får väl gå ändå. Vi kan ju äta ägg nu.
så tar vi skinkan till påsk istället. Och potatis och morötter har vi. Och en burk sardiner. Morötter på julafton. Blä! Gnäll inte. Det går ingen nöd på oss. Julklapp ska du få i alla fall. Vad är det för natt? Det får du se imorgon. Nu ska jag göra ett stort julpaket av den här foten. Sen går jag och lägger mig. Han satte två tjocka raggsockor på foten och en ylletröja. Sen lindade han ett par långkalsonger runt det och knöt ihop allt sammans med ett snöre. Det blev ett rejält paket. Nu såg han riktigt sjuk ut. Gubben gick och la sig. Findus satt ensam kvar och såg ut på snöflingorna. Skulle det här vara dagen för julafton? Det var den sämsta dagen före dagen jag varit med om. Värre än en vanlig sketen tisdag. Men julklapp ska han få i alla fall, gubben. Findus sprang och hämtade Petsons julklapp och virade in den i en handduk och knöt ett snöre om. Det var en potatisskalare som han hade hittat i snickarboden. Nu kändes det genast bättre. Nästa morgon prövade Petsson foten igen. Det gjorde fortfarande ont, men inte så mycket. Det blir nog bra om ett par dagar. Men någon julgran lär det inte bli idag i alla fall. Va? Ingen julgran heller? Då blir det ju ingen jul alls kvar. Vi får se fram på dagen. Det kanske blir bättre. Han kokade frukostgröten. Han visste inte vad han skulle hitta på för att göra Findus glad. Att katten var ledsen och besviken syntes lång väg. För han stod och proppade hela julgransfoten full med morötter. De åt under tystnad. Inte ens mjölk till havregrynsgröten hade de. Då knackade det på dörren. Och Axel kikade in i köket. Axel var grannen Gustavssons pojke. Han brukade hjälpa Petsson med att skotta snö och annat som var tungt. God jul i stugan, sa han. Jag tänkte hjälpa dig att skotta, men det har du ju gjort själv. Så fick han syn på Petssons omlindade fot. Har du fått paket redan? Jo du, här börjar vi i god tid. Du kanske får sitta så där hela julen, sa Axel. Har du så du klarar dig? Med mat och ved och sånt? Nej, det ordnar sig. Men då kunde inte Findus hålla sig längre. Han hoppade upp och ner som locket på en kokande kaffekittel och fräste. Det ordnar sig inte alls. Jag har ingen mat hemma, bara morötter och inga pepparkakor och ingen lutfisk och ingen julgran. Och veden är snart slut och säkert blir det inga julklappar heller. Så. Lugna dig nu. Vi klarar oss nog. Men lite mjölk skulle vara bra att ha så vi kan koka risgrynsgröt i alla fall. Och lite ved kanske, om du vill vara så snäll. Axel fyllde på ett rejält vedförråd. Sen gick han och lovade komma tillbaka om en stund med mjölken. Men Findus var fortfarande ledsen. Mulen som en gammal känga i ansiktet satt han i ett hörn och slängde ut morötterna ur julgransfoten och försökte istället skruva fast ett vedträ. Nu vet jag hur vi ska göra en julgran. Kan man göra en julgran? Jo då. Petsson talade om för Findus hur det skulle gå till. Katten sprang ut och kom snart in med granruskorna som de hade huggit tidigare. Sen sprang han ut i snickarboden och hämtade en pinne och en svängborr. Petsson borrade fullt med hål i pinnen. Sen satt han fast i julgransfoten och så bar de in allt sammans i finrummet
där de brukade ha julgranen. De stack in grankvistarna i hålen på pinnen. När det var färdigt såg det nästan ut som en riktig gran. Ja, nu kan vi hänga upp julgranspyntet. Jag undrar om inte det ligger i en låda under sängen. Undra på du bara, men den lådan står faktiskt på vinden. På vinden? Men jag kan inte gå upp på vinden med den här foten. Och du kan inte öppna dörren. Det bryr sig inte lådan om. Den står där i alla fall. Ja, ja, då får vi väl hitta på något annat då. Gå ut du i snickarbon och se om du hittar något fint. Något som glittrar eller rött eller så. Så letar jag här inne. Det ska bli kalsongfoting. Under tiden linkade Pettson runt och letade i lådor och skåp. Några skedar och vispar, en klocka, en termometer. Skedar och vispar, klocka, termometer, porslinsko. En porslinsko, en liten apa av plåt och annat smått och gott. Findus kom tillbaka med hyvelspån, en cykellykta, en pensel med gammal röd färg på. Hyvelspån, cykellykta, pensel, spiralfjäder. En spiralfjäder och lite annat som han tyckte passade i en julgran. Sen satt Pettson en god stund i kökssoffan och knöt rött garn i alla sakerna och gjorde julgransprydnader av färgglada veckotidningar och virade ståltråd runt ljusstumpar. Varje ny sak som blev färdig tog katten hand om och hängde i granen. Då knackade det på köksdörren och Axel kom tillbaka med mjölken. Och efter honom kom Gustavssons fru, Elsa. Hon hade en stor korg i handen. God jul, Pettson, sa Elsa. Axel hade berättat att Pettson inte hade någon mat hemma, så hon hade tagit med lite. Hon frågade hur det var med foten. Jo då, det blir nog bra med den, men inte skulle ni väl komma med mat, ni är väl för snälla. Men han tog emot korgen i alla fall. Kom in och få lite kaffe. Ni får inte gå ut med julen. Men jag har inget att bjuda till. Men det hade Elsa. Hon plockade fram ur korgen en bit skinka, sylta, rödkål, köttbullar, vörtbröd, skinkspad till dopp i grytan, juldricka, pepparkakor och klinetter. Pettson blev alldeles rörd när han såg all maten. Han visste inte hur han skulle tacka tillräckligt. Åh, oh, tack. Tack så mycket. Men inte skulle ni väl... Och dopp i grytan. Har du sett, Findus? Det är då alldeles för mycket. Ni är då för snälla. Efter en stund kom Gustavsson också. Han sa att han ville låna en blåslampa. Men egentligen var han nyfiken på Petsons fot. Så han slog sig också ner och fick en kopp kaffe och Pettson fick berätta en gång till hur det hade gått till när han åkte in i gärdsgården. Findus och jag, vi skulle ju hämta en gran igår och då när vi var ute i skogen så halkade jag till och då kom kälken och for rakt på mig. Här förstår du? Oj, aj, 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 aj. Och så trillade han och så svor han och det var ju tur att jag, det var tur att jag, det var tur att jag... Just när de tänkte gå fick de se gamla fru Andersson komma rultande över gården. Hon hade också en korg med sig. God jul på sig, Pettson, sa hon när hon stampade av sig snön i farstun. Elsa hade berättat att Pettson brutit benet och inte hade någon mat. Så hon tänkte bara titta in med lite lutfisk och en bit korv. Pettson krusade och tackade igen och bjöd gumman att sitta ner. God jul! Ja, ska det vara lite mer kaffe? Jag tar nu. Nej, men ta så nu Gustavssons blev kvar en stund till för att smaka på korven. Och sen blev det dopp i grytan. Och när de som bäst höll på att doppa kom grannarna Lindgren. God jul, Pettson! Och köket fylldes med god jul och prat och skratt.
God jul på er allesammans. Hur är det med benet? De ville höra hur det stod till med benet. Och så tog de med lite mat eftersom de hade hört av Andersson vad som hade hänt. Ta en gång till. Petsson tackade och krusade och bugade och tog emot och bjöd på kaffe igen och kakor som Anna hade bakat. Strax därefter kom grannarna Jönsson och sen kom Nilssons ungar och alla hade de korg med sig, för alla hade de hört att Petsson hade brutit benet och satt och frös och svalt i sin lilla stuga utan att kunna röra sig. Så mycket människor och så mycket prat hade det inte varit i gubbens kök sedan han fyllde 60 år. Och det var ett tag sedan. Findus tyckte att de flesta gamlingar pratar för mycket och leker för lite. Han var tvungen att göra sina bästa konster för att de överhuvudtaget skulle titta på honom. Jag går på tassarna. Jag går på alla fyra tassarna. Finns de som går på två bara, men det är bara fånigt. Så jag går på fyra. Sen så jag kan stå på huvudet. Så stå. Det var svårt att stå på. Jag kan sitta. Jag sitter alldeles blickstilla. En kort stund. Sen kan jag kan... Så när barnen kom tog han genast hand om dem och visade dem granen. Findus hade hängt alla julgransprydnaderna längst ner eftersom han inte nådde högre, så barnen hjälpte honom att flytta upp dem. Alla gick in och trängdes i finrummet och sa: "Oh, så fint, kan man göra en gran? Åh, så fint. Du var en duktig kutt, Findus." Och det tyckte både Petsson och Findus också. Sen skulle Gustafsson gå hem till sig, och då gick alla de andra också. Petsson såg efter dem genom fönstret och hörde allt pratet försvinna bland snöflingorna. Det blev väldigt tyst när alla hade gett sig av. Det tog en stund innan allt kändes som vanligt igen. Fast bättre. När det hade blivit mörkt ute tände de stearinljusen som barnen hade stöpt. Och så dukade de fram all julmaten de hade fått. Ett så här festligt julbord brukar det minsann inte bli i vanliga fall. Så gick de in i finrummet och tände granen och gav varandra varsin julklapp. Findus fick en jojo och Petsson fick handdukspaketet med potatisskalaren. De lyssnade på julsånger i radion och tittade på elden i kakelugnen medan ljusen brann ut. Och Petsson var glad. Vilken julafton det blev, du Findus. Först bygga en julgran och klä den med teskira. Och sen få besök. Och en massa god mat. Tänk att vi har så snälla grannar, du. Findus svarade inte. Han sov. Men han blev säkert också glad till slut. Han log i alla fall i sömnen.